astăzi. En kropp flöt upp vingar här för någon timme sen. Och det är den där snubbens telefon som vi ska försöka få någonting ur. Jag förstår inte varför jag är här. Du är här för att umgås med Carl Hamilton. Så det är huvudet från 2014. Sappens rummässig film från idag. Det är fake. Time Abdullah isn't real. You've created him. I've proof for it. Release the tapes to the suites. Yes, ma'am. Hey, again. Ah, ah. I am there. They are on. Agent Hamilton. De luni până vineri, de la 10:30 seara, la Canal D2.